Tjenare, tjenare, Swedaka! Välkommen tillbaka till Darkness 2! Där vi blir av med våra krafter, vi tog tillbaka krafterna, vi försökte ta livet av oss och så hamnade vi här i limbo igen, vilket är någonting mitt emellan. Alltså, för att vi får inte lov att dö för Darkness, så de har gjort liksom vår privata, egna sån här. Jackie, Jackie, you okay? Holy shit, Dr. James! Vad det nu är. You're not real. None of this is real. It's just a fucking distraction. Mm-hmm. Something to keep me from the darkness. Mm-hmm. I need to get out of here. Dr. James, it's Jackie. Quick. I need to get to hell. Come on, Jackie. It's gonna be okay. Dr. James! Okay. Everything's okay, Jackie. No one's going to hurt you. Please, Edward. Sure thing, Dr. James. Kan vi inte bryta ut krafterna här eller någonting? None of this is real. It's all just one of its tricks, but I'm not buying it. You got that? Tell your boss that I'm not buying any of this. Tell your boss. Där är ingen boss här. Tror jag inte. Jag vet inte. I just want to help you. Where is Jenny? Go tell Jenny she's going to have a visitor. Oh. Hold him down. Jackie, this is for you. Nej. It's all right now. Det gick snabbt. You've had a bad dream. Det gjorde inte ens ont. I'm going to make you feel better. You want to see Jenny? We'll bring you to her office. I think she'll calm you down. Nej, nu är det inte sånt här. Come on, Jackie. It's gonna be okay. Jo, det här är någon slags limbo, någonting som är mitt emellan. Is he dying? We have ways of making him talk. Take him away and have him executed. Dolph har blivit Adolf. Roligt. Men alltså, är detta, det är han också. Dr. Vic. Det här är alltså mitt emellan död och levande. Så hamnar vi här. Vi försöker ta oss till helvetet för att rädda Jennys själ. Men de släpper inte in oss. Is everything okay here? What happened? Hmm. No fucking way. I just killed you. Precis. I'm afraid Jackie is experiencing the severe withdrawal from his medication. He says the darkness is back talking to him again. He thinks he may be in hell. I'm not a doctor. Kanske en förort till helvetet. Then you're dead. It's okay, Jackie. You've had an episode. The voice you think you hear is just your brain playing tricks on you. Nej. Bullshit. I just watched you die. Jackie, listen to me. It's important. Do you hear the darkness now? Varför pratar han med en annan röst? It went quiet. Good. I think the sedative's having an effect, okay? Varför byter han röst? Jackie to see Jenny, please. Varför byter han röst, typ? Du kan inte sparka honom i rumpan. Rumpespark! Stroke your... You gotta help me. Jackie. None of this is real. Jag vet. Jag vet. Tack för... icke-hjälpen. Wow. This way, monkey! The only way out is up! Kom igen. Yes. Wait, no, don't go up there, please. You'll just get... Nej, han kan ju dö här inne. Bara han inte gör det. I had a good run. Knew the risks. Det är en katt han har på huvudet. Oh, jag har inte tänkt på det förrän nu. Good luck, monkey. Try not to fuck it up, eh? Men nej, jag vill ju liksom, jag gillade honom, han var min kompis. Det ser ut som att den vill att jag ska hoppa. Okay, Jackie. Let's just stay calm. Dr. Vic is trying to help you. Nej, det gör han inte. Jackie, oh god, please come away. Den steget till vänster. You're going to get hurt. You're not Jenny. Nej, det är du inte. Jackie. This isn't a game. Jo, det är ett datorspel, är det? You are really dead. It's over. No. Det där var nog sanning. I die here, I go to hell. Kanske, eller? Jackie, you're trapped in a delusional cycle, and we're trying to help you break free of it. Mm-mm. Jackie, please don't do this. I want to help you. Nej. It's just some kind of trick of the darkness. Låt inte henne dra bort mig. Jackie, listen to me. There is no darkness. You don't have special powers. If you jump, it's over. You die. Vi kan prova. Hell, you're gone. I don't want to lose you.
I don't we really want you win. To get well again. Det var en fel you låt. You've got to take your medicine. Men om det här inte är på riktigt så är det ju skitsamma om jag tar medicinen. För att it's stay with me? All in my head. Jo, men... I want to be with Jenny. Ja, precis, den riktiga Jenny. Woo! Jag är nyfiken vad som hade hänt med om jag hade gjort det andra, men då hade jag troligtvis bara börjat om och kommit tillbaka till den. Jag vet inte, men nu händer saker. The shit is real. Är vi i helvetet nu äntligen? Car doors make... Ja, okej, det var tips bara. ja! Hold on, baby. I'm coming. Är det... Det liknar... Vänta, jag ser. Vi ska ha två relics här nere. Ligger nog ingen så här närma. Men det ser ut att vara... Japp. Du har bara funnits i en halv miljon år. Det är liksom skitsamma. You found your way here. Eller ännu längre. Jenny? Is that really you? Ja, det är det. Men vet du vad jag såg? Jag såg att det lyste upp någonting sånt här. Så att då fick vi lite poäng. You are of no consequence. Är det därför du är så rädd om mig? Och rädd för mig? Vad fick vi? Nej, vänta, fel knapp. Det är den knappen jag ville ha. Oh, där är fler. Men jag måste... Jag ska ha ett vapen här någonstans. Åh, vad kul att ha vapen! Hold on, baby. I'm coming. Jag ska bara kolla här nu. Så att jag har allt. Hold space to focus. Va? Nej, men det var där hon var. Hon försvann. Men vänta, försvann. Försvann vapnen som låg här. Här. En... Keef. Det är väl sån jag har redan. Typ. Vad kul. Vi kan använda sån här. Yes, det är klart vi ska. Det är klart vi ska. För att nu kan jag äntligen uppgradera... den här som jag har jagat efter att uppgradera. De här är fulla. De här Guntime. Och då kan jag den här skjuta igenom väggarna vi har Guntime. Den vill jag ha. Nu har vi 1000 kvar. Jag hade ju kunnat lägga den på någonting. Vi tar den för att det händer ju att jag slåss med den där så att vi bara kör då någonting. Jag har fortfarande kvar den. Boink. Så. Jag tror att jag... Det känns som att jag skad... Ja! Efter jag fick hjärta så... Får den här... blir den här effektivare en stund. Vänta, vem skadar mig? Vem skadar mig? Det är en sån. Vad de var klena. Jag ska bara precis träffa dem också. Oj. Det betyder att... Om de träffar mig så kanske de sprängs eller något sånt. Men sluta! Sluta spåna såna. Så. Om jag äter det i hjärtat nu. Och sen gör så här. Jesus. Ta det lugnt. Jag ser ingenting. Ta det lugnt. Men Jesus, vad är det? Ja, det är en sådan där. Jesus. Så, jag ser han där också. Jag måste äta deras hjärtan för tusan. Nej, de försvinner. De försvinner. Jag måste äta dem innan de försvinner. Ja, jag ser det. Jag har fullt liv. Gun channeling för tusan. Vart är hon vägen? Där är en lite bättre, eller? Nej, det är samma skit som jag redan har. Så, fullt liv. Det här var lite... krångligare nu. Ja, men det var där något bakom mig igen, tror jag. Eller var det han? Så. De här gör mycket mer skada på mig än... Hej, jag tryckte på G. Nej, jag kunde inte göra gun channeling än. Jag ser den laddningen där nere nu. Det var det jag visste. De sprängde som de kom närmare mig.
Vad är detta? Ooh! Nu äntligen. Tack så mycket. Nu är det jul. Du får ut oss Swedak. Som alltså. Alltså att de inte segnar ner direkt. Det gör att jag blir lite orolig om dem. Så. Att de... Ja. Man vet inte om de är döda eller levande. Så att man... Där är hon. Destroy Jennys binds. Ja, jag ska bara precis göra mig av med... Där är sånt till vänster också. Sån där. Ja, ta det lugnt. Jag vet inte riktigt var jag ska... Jag gör så här. Hej! Man blir lite vilsen när man gör så här för att han... Han hoppar lite till höger och vänster. Nej! Kom igen, snabbt. Så... Jesus, var är hennes såna binds jag ska... Ser vi någonting som glöder här? Är det dem? Då var det en sån där också, va? Ja. Åh! Kan vi kasta den här någonstans? Grab. Åh, oh, där. Härligt. Wow! Varför? Nej! Det där var inte rättvist. Det var inte rättvist för 5 öre. Vad ljuger? Vad snackar du nu om för skit? Klart jag ska ha. Du har inte... Swedak på krigsstigen. Där kommer... Dagga. Så, här tror vi hjärtat. Dagga. De är jobbiga för de exploderar. Oh. De får inte komma närmare mig. Så, laddar vi om. Jag har inte mycket skott kvar. Nej. Inte. Aldrig. Never. Så vi tar en sådan och sen gör vi lite så här. Och sen gör vi en till. Han laddade om, vad roligt. Så, upp. Så, bort med den. Och sen kastar vi den på han. Nej. Nej, det var inte över. Jag tänkte, vad kaxigt, vad bra jag vann. Så är det fler. Nu tar jag hjärtan bara för... Nej, inte skrämmas. Jag måste ta upp vapen också. Typ en sådan. Boink. där. Yes. Mash it kallas det. Nej, det är den. Det är den. Men nu borde jag ju få... Jag hör fler sådana. Vad coola effekter det är på de här. Så sluta. Jäkla självmordsbömbare. Mash it here. Jag hade ju faktiskt kunnat hela mig där innan. Så. Ta lite försiktigt här. Oh Jesus, vad många där är. Är det bra ni kommer på rad? Jag tror nästan det bästa är att vänta ut dem så här. Faktiskt. Det är bättre taktik så här sett. Nej! Sluta nu! Okej. Jag vet inte om det kanske kommer sån ända tills jag är... Wow! Jag vet inte om... Där kommer sån ända tills jag är framme typ. Alltså, är det hennes själ på riktigt typ? App. Så. Nu hade jag velat ta den här. Ja, jag hade den. Så. Lever du? Ja, inte länge till. Så. Rätt kul att bara ta det lite lugnt för att pianta sig. Så. Och så gör vi så.
Det är fler. Nej, okej. Okay. Kör vi, tar vi sönder de här. Har vi, är det någonting mer jag ska ta sönder innan den? Så, nu då? Nähä. Vad är det vi ska... grab Jennys... Ja, ja, men jag håller ju på. Det, nej, nej, inte sådana. De är de värsta. Ja, men... Oj! Oh, där! Men var är den? Vilken är det vi ska grab Jennys bind? Var är den egentligen? Jag ser inte vilken vi ska... Där! Så, har vi två kvar eller är hon fri? Hon ser ut att vara fri nu egentligen. She's worth it. Så bra kommentar. Och alldeles, alldeles, alldeles sand också. Sand. Sant. Oh! Är vi tillbaka i verkligheten, i verkliga livet? Och har vi några darkness-krafter? Och det är Jenny som vi har räddat. Jackie, vi är inte tillbaka. Mm? Du ser för jävlig ut. Any of this. Kan hon... We don't have much time. Är du fri att åka upp till himmelen nu? Himmelenus? No. Jenny, Jenny, pom pom pom. Jenny, Jenny, pom pom pom. Okej, varför anar jag... Det tar för lång tid. Varför anar jag någonting ofog, någonting skumt? Nej, nej, hennes andedräkt kan väl för tusan inte vara särskilt bra om hon har varit i något år här i helvetet och andat in svavel och skit hon andats in. Kan inte smaka gott. Och så inte borsta tänderna heller på hela den tiden. Nej. Alltså, vad? Jaha, det är garanterat musik här. Men jag har ju stängt av den för att de använder så mycket copyright-musik. Men vi klarade spelet! Nej, inspired by the comic book series. Ja, det var det jag sa. Det här spelet var skitcoolt. Det var tyvärr inte så många avsnitt som jag hade hoppats för att jag hade skitkul när jag spelade. Jag hoppas att ni hade kul också när ni tittade på serien här. Finns det någonting? Kan vi göra någonting eller hamnar vi... Va? Vi hamnar här igen. Let go. Jaha! Ja, hon ska ju... Undra vad det är för musik här. Ja, det är tyvärr mycket... I love you, Jackie Estacado. No matter what happens, I always will. Ja, men nu är du ju fri så att nu är du ju... I'm so sorry. Varför då? Sorry. Jenny, I'm the one who should be... What the fi? What the fi? Okej. Det var inte över. Jo, kanske. Hon blir en ängel. Med guld trosor. Oh Jesus. Hon är ljuset. Sa jag inte det för en massa avsnitt sen? Att hon hade ljuset. Jag sa det för länge sedan. Att hon var den som skulle stoppa oss eller så. Hon är vår motsvarighet. Fan vad grym hon är. It's been so long. Where's Jenny? Don't worry. She's still in here. Hon är så cool. And after all you put her through, she still loves you. But she knows what must be done. Okej. Vad? Don't you understand, Jackie? Jenny's soul wasn't the only thing trapped here. It was you who gave her to me. I won't fight you. What makes you think I'm even going to give you the chance? You have become too powerful a host. Caused too much suffering. You and it are now where you belong. Okej, så att hon no. Nöjde sig med att lämna oss här. No! Ja,
Jag blev lite väl besviken på slutet faktiskt. Men det blev jag inte ny efter det slutet, för att det kom mer ju. Vad är det här? Vendettas? Can we play cooperative online? Det här vet jag inte vad det är. You can play alone offline. Jag får slut vad det är först. Okej, okay, det står att det är typ går vid sidan om och vanliga spelet som vi såg nu. Men i alla fall, det här var allt ifrån Darkness 2. Jag hoppades att ni hade kul, för det var grymt. Det här var ett av de roligare jag spelat på ett tag faktiskt. Skitkul spel. I vanlig ordning, dela jättegärna mina klipp så hjälper ni mig otroligt mycket. Ni anar inte hur mycket ni hjälper mig när ni gör det. Och ta ett lugnt, ta ett hårdrock och ha en alldeles fantastisk dag. Adjö!